Hejsan! Idag är det den 7 maj och plantorna har stått ute i växthuset i totalt 3 dagar nu. Det har faktiskt varit riktigt kallt ett par nätter nu och i det stora hela så har det gått bra. Men ett par av plantorna har tyvärr blivit skadade. Jättetråkigt och jag blir faktiskt lite ledsen. Nåväl, i övermorgon ska Björkö Burley planteras om och flyttas ut i växthuset. Du tittar på Odlad tobak i Sverige. Hjärtligt välkommen! Idag är det den 9 maj och idag ska jag fortsätta plantera om till kruka. Här ser ni statusen för Virginian. Den växer på fint och sköter sig. Men det är inte den vi ska plantera om idag. Utan idag är det Björkö Burley som ska få flytta ut i växthuset. Och till min hjälp kommer jag idag ha med mig en praktikant. Oj, nu plingar det på dörren. Det måste vara praktikanten som äntligen anlänt. Kom in! Åh nej! En skinhead. Och starköl dricker han också. Hur ska detta sluta? Nu kommer det säkert bli grabbigt snack. Rockmusik. Grupptryck. Toxisk maskulinitet. Men så fel jag hade. Efter en guidad tur här på gården så mötte vi varandra på ett helt annat plan och jag inser att praktikanten inte var så farlig. Genom den tuffa ytan träder en kärlek till tobaksplantan fram. Döm aldrig boken efter dess omslag. Ser ni förresten att jag har skaffat ett släp till traktorn nu? Total lycka. Omplanteringen inleds. Här planterar vi om Björkö Burley. Praktikanten berättar rövarhistorier medan arbetet pågår. Innan vi flyttar ut plantorna kommer vi såga till några OSB-skivor som ska ligga ovanpå odlingslådorna ute i växthuset. På så sätt har vi något att stå på när vi fyller hyllorna med krukor. Och skivorna bildar även stora jämna ytor för krukorna att stå på. Och på så vis utnyttjas odlingslådornas yta till max och jag kommer förhoppningsvis slippa ha krukor ståendes på golvet. Ett fritt golv kommer underlätta en hel del, vid bevattning exempelvis.
Så där. 80 stycken Björkö Burley omplanterade och flyttade till växthuset. Nu ska jag, praktikanten och kejsarinnan grilla. Sen fortsätter jag omplanteringen imorgon. 10 maj. Nu har jag satt igång och planterat om hybriden från Enekulla. 40 stycken av den sorten ska det bli. Plantera om och flytta ut i växthuset. 40 plantor var allt jag hann med idag, men nu är allt utom Virginia Brightleaf omplanterat och utflyttat. Så Virginian tänkte jag påbörja imorgon. 11 maj. Och sista sorten. Virginia Brightleaf. –17 maj. Och nu åker de sista plantorna ut i växthuset. Det ska bli skönt att äntligen bli färdig med det här momentet. Nu kan hon stå här och växa till sig inför utplanteringen och jag kan ta en paus från tobaken ett par veckor. Kolla. Visst är de många. Totalt 835 plantor blev det. Och inte en enda har jag behövt ställa på golvet. Herregud vad bra det känns. Jag sa tidigare att jag skulle sikta på 800 plantor. Men jag gjorde så att jag har 35 stycken i backup. Om något skulle hända. Jag ställer in några fläktar och kopplar dem till en timer. Fläktarna får vispa runt luften här inne några timmar per dag. Jag har nämligen fått för mig att om man sätter lite vind på plantorna från att de är små så växer de sig stadigare och blir mer förberedda på livet ute på åkern. Och just det ja. Jag sparade faktiskt 70 plantor av Virginian inomhus. Jag tänkte att de skulle få stå här istället för ute i växthuset, tills de ska planteras ut. Det kommer bli som ett litet experiment. Jag har nämligen hört att de tobaksplantorna utsätts för väldigt låga temperaturer under sin uppväxt, så riskerar de att gå i blom tidigt. Man vill att de ska gå i blom så sent som möjligt. Ute i växthuset har det ju som sagt varit väldigt kallt och jag är lite bekymrad över det. Och kanske kommer de som stått ute i växthuset blomma tidigare än vad jag önskar. Tyvärr. Jag kommer plantera ut dessa 70 rumstempererade plantor jämte de som vuxit upp i växthuset och jag kommer plantera ut dem samtidigt ute på åkern. Då kan vi enkelt följa utvecklingen och se vilken av plantorna som blommar sist. Förhoppningsvis blir det ingen skillnad och jag håller verkligen tummarna för det. Skulle skillnaden bli enorm, då måste jag göra om mitt odlingsschema ytterligare till nästa år. Det var allt för idag. Nästa gång vi ses så kollar vi till plantorna och ser hur de växer. Jag kommer säkert behöva vattna också. Sen ska jag faktiskt testa om jag kan få någon ordning på plogen. Och kanske kommer jag kunna plöja åkern innan det är dags för utplantering. Hoppas. Så tills dess får ni ha det så himla bra där ute och ta hand om varandra tills vi ses i nästa avsnitt. Och förresten, du kan om du vill stötta mitt arbete genom att bli medlem på min Patreon. Då skulle jag bli jätteglad.
Där får du tillgång till bonusmaterial och jag delar även med mig av lite tips och tricks som jag tycker är nödvändiga vid snustillverkning. Länk till min Patreon hittar du i beskrivningen. Och om du vill odla samma sort som jag odlade förra säsongen så kan du även köpa frön från min odling som jag skördade själv via Big Cartel. Länk till det hittar du också i beskrivningen. Stort tack på förhand.